Copy that. Hej, jag heter Eddie Malmberg, är son till Micke Malmberg. Vi har tagit ut en ny lastbil, så häng med så ska jag berätta lite om den. Här har vi valt Siberia Skylord. Väldigt snygg lykta, och inte bara att den är snygg så är den väldigt bra att arbeta med. Den är bra när grabbarna kör nätter och så vidare. Det är ett behagligt ljus i det. Som här ser vi Dark Knight-serien som vi har kört i tema på den här bilen. Och lampan Viking har vi valt. Bakom hytten har vi Position Slim i Dark Knight också. Likaså Viking fram. Backljus under skåpen och bak under bilen är också strand såklart. Har vi valt ett tema som är lite mörktonat med lysen och så vidare. Har vi valt att stängklapparna och andra saker också ska gå ett mörkare tema. Så att allting matchar hela vägen ut. Och så har vi släpet här. Dark Knight Edition även här. Slim nere, eller positionsljus slim, dark, runt om. Uppe har vi valt en lampa som är både bromsljus och blinkers i. Och ett fast positionsljus på en bil som släp, så att det är enhetligt och matchar. Där uppe ser man de lyserna igen, som jag nämnde tidigare, som är blinkers, positionsljus och bromsljus. Och som ni ser på bilen så är det ett Gotlandstema, det vill säga och förklarar alla lamm och ringmuren som är gjord runt omkring på det hela. Där har vi ifrån ett lammhus på min farfars gård ute på Fårö på Gotland. Och sen är det Almedalen bak på släpet som är en populär turistattraktion i Visby. Och häng med får vi se andra sidan. Där har vi min lastbil, eller ja, A-traktor, invackad en ringmuren i Visby. Och där följer muren efter på släpet. Så där är att ringmuren ska gå ihop och hålla ihop. Så det är väl det som är grunden och temat på den här bilen. Här är en motivlackad spegelbild på samma ringmur som är här, som sitter bak på släpet. Även bakväggen, som ni kommer se filmer på, är populära rauker på Gotland. Och sen är det en stor Gotlandsbagge lackerad i mitten av golvet. Och sen har vi lagt dit lampskinn just för att toucha till det lite med en Gotlands touch. Tack så mycket för att ni ville titta på denna lastbil som vi har byggt tillsammans med Strands och många andra. Tack för att ni ville kolla.